Okej, så. Subodive treade en TH30 visa upp attack ja, nu och jag delar med mig. För att det händer inte ofta. Vänta, share replay ska vi titta på. Här är attacken. Ni ser själva hur det går. Pekas, Wizards, Golems, Goaip typ. Men det är ju en död bas, men det är imponerande, tycker jag. Så att, och jag använder inte CC-trupper heller. Så. Ja, en bra attack helt enkelt, som ni kan testa. Och i slutet, jag kommer visa vilka trupper jag använder i exakta proportioner så ni kan använda den. Men alltså öppna upp med Earthquake väldigt bra på många baser. Och liksom rensar med Wizards. Också, så att det var ju bara plus i den här attacken. Så att ja. Pekka ser starka som sagt. Jag har ju level 8 Pekka så jag har ju satsat på att uppa dem ganska mycket. De är väl max för Town Hall 12. Just vid stupparna, det så vi går in. Jag använder 3 golems, 2 archers, 2 babydrakar, 17 wizards, 4 pekka, spelsen är ju 4 earthquakes som man behöver för att öppna mur, 2 rage, en jump, en frys. Så, det var allt för idag. Ses i en ny video, hej då!